22.04 eller 22.30. Står här, en bok säljs för 135. Jag tror i en annan bok heter En såg. Ja. Men det är exakt samma. Den har kostat 150 kronor. Hur stor är rabatten i kronor? Hur stor är rabatten i procent? Ska vi titta. Okej. Jag ska räkna den här metoden med den här triangeln i den här. Så har jag gamla värdet. Nya värdet. Skillnaden. Och sen förändringen. Förändringen. Okej. Hur stor är rabatten i kronor? Okay. Gamla värdet. Säljs för 135. Den har kostat 150. Så. Det var rabatt då. Så. Gamla värdet är större än nya värdet. Så har vi 150 kronor. Så 335 kronor. Och det är 15 kronor. Förändringen så har vi skillnaden. Här är det. Dividerat med gamla värdet. Så skillnaden är 15. Dividerat med. Vad blir det? Gamla värdet 150. Dividerar vi med 15. Dividerar vi med 15. Så får vi en tiondel. En tiondel. Så tar vi. Multiplicerar med 10. Så får vi 10. Hundradelar. Och det var 10% rabatt då. Så för att svara frågan då. Det var 15 kronor. Och det 10%. En annan metod, så har vi förändringsfaktor. Ändringsfaktor. Är lika med nya värdet, dividerat med gamla värdet. Så får vi 135, dividerat med 150. Om vi kan göra det med 5 först. Så har vi 13, det blir 2. Sen har vi 3 där, 35, 27. Sen har vi 30. Ja, 30. Om det är 9 då? Nej, det går inte. 3. 3. Så har vi 7. 7 tiondelar. Multiplicerar vi med 10. Med 10 så får vi förändringsfaktor är 100, så har vi 70%. Nu ska vi räkna förändringen. Förändringen blir 100%. Det kommer från 100%. Suttra här med 70%. Då har vi 30%. Oj, nej, nu är jag 27. Det är fel. Nu är jag fel där. Det där är fel. Då vet jag att det är fel. Och den där är fel också. Och den här blir fel. Vad blir det då? 27 dividerat med 3 är inte 7. Det är 9. Så det måste vara 90%. Vad har hänt där? Så 90 hundradelar, så tar vi 90, det måste vara 10%, så, som vi fick här då, 10%.